bara över den här Thorns grejen typ. Den är ju helt usel. Ja. Jag vet inte vad de har för tanke med den riktigt. Den känns inte som att den kan bli så fet någonsin som de vill. Nej. Det är som har lagt ner mycket energi på att få den. Inget farligt. Ja, ja, slut. Men vill ni fortsätta eller vill ni köpa ant? Detta är lilla mer röj. Ja, det är ändå ja. 17 kv kvar. Så. Ja. Ja, vi kör på tycker jag. Tycker du det? Ja, jag måste faktiskt handla utav... Nästa. Ja, inte riktigt den. Nästa. 172. Vad handlar det om att gå och pissa? Det tar inte så lång tid. Fan, har jag sämsta item där? Nice. Hello there. Well, isn't that nice? Det är 7000 damage nu. Oj. I byn. Det är bra. Mm. I byn då, det är ju grepp. Mm. Ja, det var med din buff där, så jag ska kolla. Ja, ja, men det... 35 utan. Just. Mm. Ja, jag drar en svinsnabb piss, jag kommer alldeles snart. Ja, jag går in så länge jag kör. Ja, jag hoppar in. Goblin är det. Och fuck, jag tror inte kommer att göra det här. Så. Du står här i buffen. Mm, jag kan inte riktigt. Det är massa jävla tandur och bit. Vad är han då? Där är han. Vad nära att jag råk. Aj, så. Ja, men han flyttar ju inte. Nej. Nej, jag tror inte. Han har inte flyttat än. Vad fan är han då? Det är tack i vägen. Vad fan är han? Där är han. Jag fick fan med att tappa den. Jag kommer att aggra hela banan nu, men det är inte det. Ta en kondo ut då, så aggrar vi. Nej. Då är jag gött. Vad var smidigt. Ja, expo-bord. Needs more time. Stjärna. Det räddade kondet livet som jag kan lova. Ja, det bra. Gött. Stora fyrkantstenar nu. Ja, flawless square, ja. Kan man börja slänga allt annat åt helvete. Mm. Ja, nu har jag 19 och 6 i damage. Ja, vad fett. Helvete. Mm. Börjar kännas nu grejerna. Har ni brottats med en gem-goblin eller? Ja. Mm-hmm. Utan att det märks. Need more.
more time. Aj, aj, aj. Du är nära. Jag droppar level 60 item så jag inte ens kan ta på mig. Jävla helvete. Exorcister, det är så jävla vidriga. Finns en påla om ja, vet jag. Han är så jävla långt borta. Dingar, jag droppar ju bara 60 där grejer. Sash of knives. Plus 5 kommer en damage. Och det är grymma item. För helvete. Här är två sådana här goa packningar. Kul när det är likadana bara, samtidigt. Jag är glad. Ja, de stod ju på kanten, ja. Timmar då, 60-70 ska det gå. Nu borde det gå. Inga för nu. Move my pack.
Jag stoppar in ballistics nu faktiskt. Slängde ut Nightstalk. Ja, ja, kanske lika bra. Ja, jag kör ju med Arsenal. Ökat och lite extra raketer då. Mm. Ding 60. Ja. Stort grattis. Sweet. Nu dödar den här läxan sist, jag är så trött på att han står och skjuter mig. Jag vet inte. Skjuter ju 10 gånger i sekunden alltså. Mm. Se. Gött. Jag ska ändra det här nu också så jag kör normalt kött. Kör samma som dig. Yes! 40% damage. Swoosh. Nice. Ja, nu får man börja spana här. Snart kommer det scala iväg åt vad helvete. Aj, helvete så dog jag med en bit av items. Mm, 60 är helt sjukt. Han har inga potions kvar. 54. Vill du ha några killar? Ja, jag kan ta ett gäng om du har några. Jag ska köpa mer i byn sen. Ja, jag måste klara det så länge. Ja, thanks. Vi byter våning eller? Mm. Nu går jag upp 176% i damage. 176? Ja. Jävlar. Ja, jag har 56 000 i damage. Fan, det är ju CD på en av vänden. Jag tycker att det är lite fegt att använda den. Så att... Mm. Oj. 59 000. Det är mycket. Det är 60 där egentligen. Ja, jag måste chilla lite här. Jag måste vara i combat så jag kan byta ut en hela... Rain of Vengeance, jag ville testa den, men skiter med det. Den jävla coolan, eller? Ja. Blandar man bara så vet man hoppar runt lite. Men frågan är om ballistics är värde innan man har M6. Mm, jag funderar på det med för att... Det är bara du, du får iväg några extra raketer själv, men dina kompisar skjuter ju inget sånt, så... Mm. Kanske är det bättre att bara bygga lite mer hatred med nice torches så länge. Eller kör med ambush eller något kanske. Nej, jag vet fan. Jag kör på en stund. Kolla lite på det. Ah. Vi kör med rockets eller? Ja. Ja, vi skjuter ju nästan det hela tiden ändå. Ja, då så är det. Och jag blev exakt kappad på Bloodshorts, inte en enda kvar. Släng inte ut skit här då. Nej, sorry. Det är lugnt.